Вперед! Пошел вперед! Jag har en dotter i din ålder. Och jag har spelat Mozarts requiem för henne ända sedan hon föddes. Men jag vet inte. Hon tycker om den här... vad heter han nu? Snoop Dogg. Någonting. Känner du till honom? Jag hatar honom. Ja, men det, herregud, det är inte musik. Det är mer som någon slags striptease-show. Ja, jag vet inte vad. Jag är tvungen att låta dig gå. Jag är ledsen. Det var ju trots allt bara en provanställning. Stefan kan sitta resten av dagen. Jag har inte gjort något fel. Jag har ju bara gjort allt som ni velat att jag ska göra. Det är inte mitt beslut. Ni sa ju att jag skulle få vara kvar här. Det finns de i ledningen som tycker att vi inte kan ha dig kvar. Och då är det lika bra att vi låter dig gå med detsamma. Hej. Hej. Kan jag hjälpa till med något? Ja, tack. Vi söker en ung man som heter Leo. Har du tappat talförmågan? Nej, jag känner ingen med det namnet. Okej. Vi ses nog snart igen. Det känner jag på mig. Ta. Jaså, du har lyckats få bort det. Nu hade du en jävla tur. Livets gud. Uppfyll Rasmus Hans Hugo med din heliga ande. Och hjälp honom att dag för dag leva i sitt dop. Amen. Jag har blivit sjuk helt plötsligt, förstår du. Så jag kan inte komma på mötet med kyrkofullmäktige. Kan du? Det blir som vanligt då, alltså. Ja, det är magen igen. Jag har så ont. Jag vill gå till doktorn. Läkaren vet inte vad det är. Jag dricker inte sprit. Men nu ska du inte märka ord. Sprit eller vin, det är lika illa. Kan du inte tala om vad det som trycker dig? Jag är inte omtyckt. Det är ingen som tycker om mig. Ja, men visst tycker de om dig. Men jag känner fientligheten. Det är det enda jag känner. Från Helge till exempel. Men det är väl naturligt, för han är ju högkyrklig. Men alla de andra, vad har jag gjort dem? Är de också högkyrkliga? Sprider det sig? Berit, jag tror att problemen började med din skilsmässa. Nej, nej. Det är ju alltid ett misslyckande. Och det var ju du som var otrogen. Va? Jag orkar inte gå dit varje dag och vara rädd. Vad gör de med Gero garderoben? Kan vi inte bara blunda och låta dem vara där? Vad de gör är deras ansvar. Jag stannar kvar hos en mördare. Hur många tror du jag är kvar? Du höll ut mycket längre än jag. Jag vill ta det lite lugnt med Frej, va? Pressa honom inte. Han är skakad av allt det här och den här föreställningen betyder så mycket för honom. Det är hans debut som koreograf.